God morgon, god morgon. Matchalonga. Jo du Lars, du måste ju förstå det här, vet du, informationssamhället va. Det är ju så att om man har meta och de lägger ut och visar minnen va, som du hela tiden, som de hela tiden ändrar på. Då lägger man ut dem igen. Det är vitsen med hela alltihopa. Du har ju minnen. Du kan ju titta i dina, när du ser minnen står på din sida. Då kan du öppna och titta vad de har lagt fram åt dig. Som du gjorde för kanske 15 år sedan. Jag vet inte om du var med då. Men allting blir spart nämligen. Det är spart. Det är sant. Så det är bara att förkovra dig. Det är alltså, när jag är jordgubbe om 50 år, då kan någon titta på något klipp som jag har gjort. Som någon, det finns ju kvar, vet du. Det är så det fungerar. Om det funkar, ja men alltså, om det går som de tror med robotsamhället. Sen kommer ju 6G, vet du. Det kommer ju vara satellit rakt av, vet du. Du behöver inte ha några jävla kablar i backen och sen behöver du inte ha någon längst. Du ska ha längstationen någonstans, det måste man ju ha förstås. Men länken sitter väl i mobilen, eller routern. Man måste ha en router nämligen, eller det heter ju router. Det är en sån här dosa, vet du, en sån här. Det här är Alentes, men den är nog liknande. Den här är alltså, det är som en dator, den här dosan. Och den här Chromecasten jag har här nu som hänger och dinglar här, den behöver jag inte ha. För det sitter en Chromecast i den här dosan nämligen, Lars. Här har vi gamla Telia-dosan, den kan väl vara kvar också. Man vet ju aldrig om man ska gå tillbaka till Telia någon gång. Jag hade den här kontrollen till Telia, det var en äldre kontroll. För den andra som jag hade nyare, den sabbar jag. Man får inte lägga dem i sängen. Kisset. Ja, nu ska vi leka lite. Åh du Lars, det är full rulle, vet du. Du ska väl packa idag. Du håller på att packa, vet du. Packa om och packa upp och packa i. Ja, komprimera. Nej, jag ska inte packas. Jag ska lekas med kissen. Titta. Ja, klättra, vet du. Ja, nu tog han den. Nej. I klassisk. Idioter som håller på som förstör kulleder och sånt där. De bara stakar. Vi har inte sett resultatet sen. När de där blir gamla, de där som stakar. De stakar i 30 mil. Eller 9 mil stakar de. Det kan inte vara bra. Det går väl bra när man är ung. Men sen vet du. Man sliter väl på den där kulleden. Och sen andra leder också sitter i stjärten. Stång i ärsle, vet du. Nej, klassiskt ska det vara. Ska vara. Och ingen stakning bara. Det går ju att åka i sand också. I Sahara kan man åka skidor, det går ju. Det är lika för alla, vet du. Det är lite mer motstånd då. Plastskidorna blir ju. Det blir inget kvar av dem. Man slipper bort dem, vet du, i sanden. Det är lika för alla. Det var ju så Uffe sa alltid. Lika för alla, sa han. Lika för alla. Alla för lika. Men det blir fel när man kör procent. Det ska man inte ha. Det är sant. Lika för alla. Alla för lika. Hör på den där. Det är allihopa, det är bara att de bor i andra länder. Men det är samma så. Det är ju samma arbetsgivare när de kör sån här skidåkning. Det är samma arbetsgivare, vet du. Det är samma priser. De får väl en BMW eller får de en Mercedes eller något sånt där. Ja, Italien blir det. Italiens bil blir det väl. Ja, men en Ferrari kanske de får som pris. Skattefritt. Men fan, de bor väl allihopa med skidåkaren och skatteparadis nu. Ja, de slipper betala skatt på vinsterna. Vinstskatter, vet du. Det är ett helvete att betala vinst på en Ferrari, vet du. Eller en. De får väl en sån. Det brukar vara reklam på bilar. Det är reklam. Sen är det väl byxarsel. Det är såna här. Vad heter de här firmerna som säljer kläder, vet du. Klädbutiker.
Det är de som sponsrar. De har egna lag nu, skidåkarlag, vet du. Det är nytt det där. Det där som finns i Vingåker, den där stora klädbutiken inne i samhället, det heter någonting. Sen fanns det först Näsbruk, men det, och sen finns det i Sparreholm också. Sparreholm finns det. Den stora klädbutiken nämligen. De gjorde fönster i Sparreholm för länge sedan. Fönsterrutor, vet du. Sparresrutor. Ja, Moseby. Syrstad, Moseby. Vi håller på... Nortugg, han är med, vet du, Nortugg. Har han någon koks med sig när han kör? Han får inte köra med någon koks längre. Det klassas som stimulansia, kokainet, vet du. Det gör de sen när de är lediga, vet du. Då drar de koks på en månad, vet du. Det är en krigsdrog där. Metamfetamin och koks, det är tre krigsdroger, vet du. Det är tillgång efterfrågan på sånt, vet du. Men det blir ingen, man blir inte bättre skidåkare när man snortar sånt där, så alltså, det tror jag inte. Men cyklisterna förr, de mular ju, vet du, och cyklar ihjäl sig. De cyklar ihjäl sig, som sagt. Det var ju i Frankrike runt, det var för långt. Armstrong, vet du, Yankees, han fuskar sig in i helvete. Ja, Armstrongaren, men han lurar alla, vet du, Armstrongaren. Han var armstark, vet du. Ja, så vill du inte cykla med, men det ser ut att vara minusgrader och sen går det inte att cykla på, fan, asfalten är blöt, isad. Vi får se vad det blir fram i vår. Vad har vi för temperatur? Hade vi minusgrader, jag tog kolla i morse, men det var det 2 grader minus. Allt är lika spännande. En minus. Eller ja, en minus är det. Det är inte plus, det är minus. Fan står det. Ja, det är minus. Jag ska kanske investera i en sån här. Ja, den duger ju. Det är bara att den är spräckt. Hur är det här ute då? Fåglar, de kommer snart igång nu. Jag har satt kameran emot här också. De står emot varandra, kamerorna, på backen där. Det är snart dags att vittja dem, för att problemet när det är sånt här konstigt väder, och då blir det glas på linsen. Det är is. Och då filmar de inte. Det är inget kul. Då ser man någonting där ute. Springer reven och sen blir det ingen filmning. Det skulle vara värmesensorer i dem egentligen. De dyrare har ju värmesensorer i. Jag har en liten tråd som värmer upp linsen. Det måste ju finnas något sånt, för att annars är de bättre viltkamerorna. Jag tänkte till lite. Flaten. Klapperslangen, han kom med klapperslang, vet du. Jag heter Klapperslang. Alfa troll, nu kommer Alfa troll. Alfa troll, här kommer Alfa troll. Det är gammal norsk, isländska, nu kan vi det.